planerat. Jag skulle inte vara där, inte ens. Hur som helst så satt vi där och talade, medan timmarna försvann. Jag minns inte att jag ens tänkte tanken, men plötsligt så var det bara så. Kanske var det någonting i stunden. Där fanns en närhet som var svår att motstå.